Då ska vi se här. Vi har det gamla värdet som är 200. En förändring som är minus 20%. Och så ska vi titta på vad förändringsfaktorn är. Så om vi börjar med 100% som vi har från början. Jag tar minus 20%. Så får jag då 80% kvar. Och 80% är detsamma som 0,80 som förändringsfaktor. Så 0,80. Sådär. Det nya värdet, hur kan jag räkna det? Ja, det finns ju lite olika sätt. Jag kan ta 0,8 gånger 200. Och så ser vi här 8 gånger 2. Det är 16. Två stycken nollor. Och så sen har jag ett decimalkomma där. Så det blir 160. Sådär. Så jag kan skriva 160 så. Vissa kan ju tycka att det här är lite klurigt att räkna. Eller rättare sagt, ganska många kan ju tycka att det här är klurigt att räkna. Så det jag då kan göra, det är att tänka så här. 10% av 200, det är 20. Så 20% av 200 är 40. Och så tar jag mitt startvärde. Och så drar jag bort 20% som är 40. Så får jag 160 kvar. Så det finns flera sätt att räkna den här uppgiften.